Hej, jag heter Johan. Jag tänkte visa hur man gör några av de första inställningarna på sin nya fina Drupal-sajt. Jag har installerat Drupal 5.7 här och nu så ska vi fixa till så att den går att använda. Då börjar man med att besöka sin sajt och det första vi ska göra är att skapa ett nytt konto. Användarkonto här. Och det här allra första kontot kommer att ha superadminrättigheter och kunna ändra på allting överallt i webbplatsen. Därför är det klokt att ge det namnet superadmin eller liknande och inte göra det till ditt personliga konto. Det är dels obekvämt att ha möjlighet att göra alla ändringar överallt, men det är också en säkerhetsrisk att ha superadminkontot överallt på sina inlägg. Så där, vi tar och sparar det. Och då fick vi ett nytt fint lösenord. Det ändrar jag till någonting som går att komma ihåg för mig. Och så sparar vi. Nu kommer de här uppgifterna säkert mejlas till mig strax. Vi går till administrationen och då kommer vi se att vi får att det saknas vissa grejer här. Det beror på webbhotellet jag har. Det står att jag har lite problem. Besök den här sidan. Och det är ett program som heter Cron som inte har körts ännu. Det gör inte mitt webbhotell automatiskt. Annars så körs en fil som heter cron.php en gång i timmen eller en gång i halvtimmen, en gång var fjärde timme och uppdaterar olika saker på sidan. Här kom inloggningsuppgifterna också. Det ser bra ut. Nästa grej vi ska göra är att gå till konfigurationssidan och ändra site information. Ligger en liten bit ner här. Här kan man ändra olika huvudgrejer om sidan, till exempel sidans namn. Min kommer att få heta Hjälteföreningen Växjö Nexus på webben sedan 1996. Så där en e-postadress som används för utskick från sidan de gånger det görs det. Slogan, okej. Okay. På webben sedan 1996, tar vi bort det där uppifrån. Mission, footer message och sånt, det struntar vi tills vidare. Och tar och sparar det här, ser bra ut. Så, nästa grej som vi kommer att kolla in är datum och tid. Här är klockan strax 3. Det är 2 timmar framför centraltid för vi har sommartid här också. Så vi tar och ändrar så att första dagen i veckan är en måndag. Så, sparar det. Och den sista saken vi ska kolla på är clean URLs, rena URLer. Om vi kollar längst upp i sökfältet här så har vi en liten jobbig adress. Den heter frågetecken Q lika med och sen en grej som matas in till Drupal som berättar vilken sida man är på och hur saker ska laddas upp. Det kan vi ändra på. Då kör man först ett litet test för att se att det funkar. Ja, det gör det. Vi kan köra igång det. Enable och spara och då ser vi att det blir en snyggare sökväg här uppe. Det är bra inte bara för människor som kommer till webbplatsen och besöker den utan även för sökmotorer som Google och andra som har lättare att förstå vad som finns på webbplatsen. Jättebra! Det var allt för den här gången så tar och spara ner det här. Tack ska ni ha! Hej!